Nu är nyfikenheten på dig stor. Om du skulle försöka besvara den lilla frågan om vem du är. Vad är det som är utmärkande för dig? Ja, vad som utmärker mig? Jag är ju en man som är allmänt intresserad av energifrågorna och jag har förmånen att arbeta med dem under hela mitt liv. Och jag har fått tillfälle då att arbeta med dem på många olika sätt. Och också arbetat i olika företagsformer. Som människa är jag nog en samarbetsmänniska. Jag ser något positivt i alla mina medmänniskor och att man tillsammans kan man göra ett bra jobb. Samtidigt är jag förhoppningsvis, tycker jag, ganska krävande. Jag vill nå resultat och se att folk också kan ta fram saker och ting så att man når resultat. Är det någonting som du inte gillar att du har i bagaget? Någon egenskap som du har som du skulle vilja bli av med? Ja, vi har ju alla våra svagheter och jag har väl en svaghet, det är att jag beslutar mig ibland lite för snabbt. Men då brukar man väl, om man arbetar i ett lag, alltid finnas någon som är lite försiktigare och bromsar en. Och hittar man de rätta partners i ett lag så kan man då komplettera varandra och få ett bra resultat. Ja, innan du nästan var anställd så kom det en rubrik i Dagens Nyheter. Vattenfallchefens utspel, nu kräver Miljösverige hans avgång. Det är väl skickligt att bara några dagar efter utnämningen så krävs ens avgång. Det måste nästan vara rekord. Ja, där ser man ett exempel på att energifrågorna är kontroversiella. Att man tycker olika om dem och det är självklart att alla inte tycker samma sak i de här frågorna och då måste man vara beredd att stå upp och stå för den sak man själv företräder. Ångrar du att du gick ut i älvfrågan, i vinterfrågan så tidigt? Nej, det gör jag inte. Jag anser att jag har en del erfarenhet i de här frågorna och jag sa ju egentligen ingenting kontroversiellt där. Utan ofta är det ju så när massmedia sen tar hand om den informationen att man måste ha bra rubriker. Och det blev ju lite säljande rubriker på mina uttalanden den gången. Vi journalister kan se fram emot fler ifrån dig alltså? Ja, jag kommer i varje fall inte att tveka att framföra mina åsikter. Lite mer om vem du är. När du ska må riktigt bra, vad gör du då? Ja, när jag ska må riktigt bra då tycker jag om att vistas i skärgården på mitt sommarställe. Jag tycker också väldigt trevligt att påta i min trädgård och jobba med min villa. Sen mår jag riktigt bra också när jag jobbar faktiskt. När jag jobbar med energifrågor. Jag tycker det är roligt att jobba. Men jag vill också ha en fritid och då vill jag koppla om tillsammans med familjen och med mina fritidsintressen.